Så, pass nummer ett som sagt. Nu är det dags då AI vinna eller försvinna. Och det är ju en ganska radikal rubrik så där. Liksom, är det verkligen så? När vi pratar om digitalisering har det mycket handlat om liksom att finputsa detaljerna. Så där. Det går alltid att effektivisera en process. Men liksom, vad blir den stora förändringen egentligen? Så att frågan är, den här radikala kraften som AI innebär, hur ser den egentligen ut då? Och här ska vi då ha ett upplägg där vi ska dels få möta tre organisationer som alla står under stort tryck på grund av AI. Det är ICA, det är Apoteket och Ericsson. Så organisationer med långa anor i svenskt näringsliv som nu är utsatta under tryck och också gör stora satsningar. Men för att få en överblick kring vad det är som egentligen händer i världen inom det här området så ska vi inleda med ett föredrag. Och där har vi äran att ha vår kollega och expert inom området, Göran Lindsjö, på plats. Och du är faktiskt den som kan säga att du har 30 års erfarenhet inom AI-området. Det tror jag nästan är unikt. Så vi är jätteglada att du är här och vill berätta lite om det här för oss. Välkommen. En applåd. Tack så mycket. Jag brukar tillskriva det att jag har lite svårt att fatta, så behövde jag 30 år på mig. Jag tänkte berätta lite grann som sagt vad som händer kring AI-området i världen och hur vi förhåller oss till det i Europa och så vidare. Jag bor i USA sedan 3 år tillbaka och där har vi en högkonjunktur. Den började inte med nuvarande president utan började långt tidigare. Och så här i tider av Black Friday och så vet ni att då åker vi och shoppar. Vi tänker att då blir vi nog glada och lyckliga om vi får köpa lite prylar. Och de här stora kedjorna som ni ser här till höger tjänar otroligt med pengar när det är högkonjunktur. Duktiga på att sälja då. Och de av er som har varit några gånger i USA känner igen de här ikoniska företagen i USA. Nu är det en paradox den här gången. Det går inte bra för dem. Det går riktigt dåligt. Några går i konkurs. Här har Sears logotyp trillat ner och gräset växer på asfalten på parkeringsplatsen. Här är en bild som ändå är 2 år gammal och redan då, för 2 år sedan, så hade det börjat gå riktigt, riktigt dåligt för de här företagen. Och orsaken till det här det ser ni längst ner, någonting som heter Amazon som ni har hört väldigt mycket om och jag ska tjata ytterligare lite grann om den företeelsen då. Det pågår väldigt mycket av det man i USA kallar för disruption för tillfället. Det här är en av de större av de händelserna, nämligen att detaljhandeln är en mycket, mycket stor förändring. Och vad gör då Amazon? Redan för flera år sedan så insåg man att det räcker inte med att ta hand om saker som är lätta att beskriva. Processer som man kan förutspå och dela upp i små detaljer, utan det är intressant att även implementera och göra stödsystem och annat på sånt som är komplicerat att ta hand om. Och det började man med då. Och den miss som konkurrenterna gjorde genom att inte göra som Amazon, de har gjort alltså hundratals AI-tillämpningar idag, den betecknar Warren Buffett här som ett mycket, mycket stort misstag av branschen. Och han gör ju det lite på grund av att han missade det här tåget själv när det satte igång också då. Man förutspår då att det här kommer att påverka ner i minsta detalj på arbetsuppgifter, inte bara på privat sida utan även på offentlig sida. Om man tittar på de arbetsuppgifter vi har idag så i västerlandet, både på privat och offentlig sida, så kanske det är ungefär 20% som är väldefinierade arbetsuppgifter. Ungefär där som taylorismen skapade, att man delar upp i små delar och man kan förutspå vad man ska göra. På samma sätt som taylorismen jobbade man sen vidare i New Public Management och delvis i digitalisering också, att man försöker dela upp det i små delar. Men 80% av de arbetsuppgifter vi har idag är mer ostrukturerade. Det kräver av människor att ta beslut här och nu baserat på omdöme och erfarenheter och kreativ förmåga och så vidare. När man jobbar med AI så behöver man väldigt stora mängder data fortfarande för att göra någonting bra. Och tittar man på den data så råkar det vara på samma sätt där, att ungefär 20% är
välstrukturerat och 80% är betydligt mer rörigt. Så det Amazon gjorde, det var att de lät konkurrenterna Walmart och JCPenney och Sears och de andra jobba med de här 20% i båda fallen. Och själva jobbade de med de 100%. Så det är en väldigt, väldigt ojämn kamp egentligen. Tittar vi där då på det som vi i dagligt tal kallar för digitalisering i Sverige och jämför det med det som man brukar använda AI till, så har man alltså möjlighet med AI att jobba mer med svårdefinierade problem. Man har möjlighet att jobba med oförutsägbara situationer. Man kan anpassa ner på varje individ på ett annat sätt. Som jag nämnde då, så jobbar man med ostrukturerad data. Och inte minst så jobbar man ju ofta vad det gäller digitalisering med automation, effektiviseringar, rationaliseringar. Medan man väldigt ofta vad det gäller AI jobbar med att förstärka människor istället, förstärka olika professioner. Jag var i Sverige i våras och då gick det något på tv som hette Sveriges bästa arbetsförmedling. Man var i Örnsköldsvik och man följde Anders som hade en väldigt bred erfarenhet av att jobba praktiskt med olika saker. Det fanns så att säga ett värde kan man tycka av att han har gjort det här på olika arbetsplatser och på olika sätt. Man kunde då följa att det var en arbetsgivare som sökte just en praktiker som hade jobbat väldigt brett. Och samtidigt följde man då arbetsförmedlarna inne på Arbetsförmedlingen i Örnsköldsvik. Och de hade då att använda sig av något som heter SSY-koder. Det var alltså någon som flera decennier tidigare hade delat upp arbeten och yrken i olika kategorier. Jag tror det fanns 3-4 tusen olika kategorier. Bland annat repslagar, gesäll och den stilen från 1600-talet. Och de lyckades aldrig hitta Anders i det här. Just på grund av de här hårda kategoriseringen. Och ibland så tänker jag att vi är utsatta för det här hela tiden. Och jag tror ibland vi inte ens tänker på att vi är utsatta för det. För vi har varit i generationer att någon har delat upp organisationen på ett visst sätt i förväg. Eller ringer vi till en bank så säger de tryck 4 om du vill prata bolån och så vidare då. Så att på något sätt så har vi då vant oss vid att anpassa oss till maskiner, vi människor. En sak som Amazon och de andra har fått då när de övergick till att använda mer AI, det var att de fick en ny verktygslåda som då konkurrenterna inte hade. De kunde jobba med prediktion och de kan jobba med diagnostiseringar och beslutsstöd och inte minst mönsterigenkänning överhuvudtaget. Det var alltså en verktygslåda som de i stort sett saknade, de här konkurrenterna. Och de använde det här till allting i sin kärnverksamhet. Till exempel att ge rekommendationer, att få säkrare system, att vara säkra på att recensionerna inte var fejkade och lagerhantering och så vidare. Och det här har gjort till exempel att av de människor som går in och tittar på Amazon så är det dubbelt så stor chans att de verkligen köper någonting jämfört med de som är näst bäst på grund av den upplevelse man har där då. Så här såg det ut för 3 år sedan om jag skulle köpa batterier. Jag gick in på Amazon och så fick jag längst till vänster så fick jag det som låg så att säga på toppen av rekommendationer. Och sen längre och längre till höger kanske jag kunde scrolla efter sånt som också jag kunde tänka mig. Då såg jag ett varumärke kanske som jag kände igen här i mitten. Och så tänker jag att ja, men de där skulle inte våga ha gamla batterier. De är nog färska och bra, tänker jag. Och så köper jag dem. Idag gör jag inte så längre sedan några år tillbaka. Utan jag beställer det under tiden jag står och skalar morötter i köket eller någonting sånt där. Och då får jag istället... Då ser jag inte i det fallet de här. Så man har alltså kunnat mäta nu i USA att för första gången i historien så har värdet av varumärken gått ner, åtminstone av logotyperna till varumärkena. Så här ser det ut när man åker in till Washington DC. Jag bor en bit utanför där. Då ser man oftast de här små krabaterna åka omkring och leverera mat, vilket Amazon gör då, så man får den inom en timme. Och ni känner ju till de här intelligenta högtalarna. När jag flyttade för 3 år sedan till USA så hade faktiskt 100% av grannskapet de här, inklusive de som var över 75 år och använde det till ganska många saker. Det här har bland annat offentlig sektor upptäckt i USA och levererar då mer av sina tjänster för människor som till exempel har svårt att se en skärm eller inte tycker om att använda gränssnittet i en iPad.
Just nu så ligger fältet ganska fritt för de här företagen som behärskar det här området. Innan sommaren så köpte man den populära kedjan Whole Foods då, Amazon. Och vad som händer då, det är att värdet på de befintliga aktörerna går ner ganska så raskt. Och man har också de här butikerna där man bara visar sin telefon på vägen in i steget och plockar åt sig det man vill ha. Man gör ingen scanning själv, eller någon annan gör heller ingen scanning, utan man bara går ut med grejerna då. Man köpte också ett apotekskedja före sommaren här, och det i sin tur då resulterade i att de befintliga apoteksbolagen i USA förlorade 17,5 miljarder dollar på några minuter här. Så marknaden har alltså en enorm förtroende för de här starka AI-företagen. Och på det här sättet så har man gått in nu i bransch efter bransch. Man konkurrerar med Netflix på video och med musik. Konkurrerar man med Spotify till exempel. Nu när det var valtider så kunde man producera mängder av automatskrivna artiklar i Washington Post för varenda liten valdistrikt med polischefer och brandchefer som ska väljas där. Och störst av de här sakerna är naturligtvis den här molntjänsten som är till höger här då, AWS. Så att fältet har varit lite fritt. Och det man kanske satsar allra mest på just nu, det är hälso- och sjukvård och en marknad på 3 triljoner dollar i USA. Och de är ju inte ensamma på det här, Amazon, utan här har vi några andra väldigt starka aktörer. De här fyra översta är i stort sett AI-företag idag. Idag om ni köper till exempel en iPhone eller liknande, så även från konkurrenterna då, så har man anpassat den för att vara optimerad på att använda för AI. Alphabet, som är Googles moderbolag, kallar sig för ett AI-företag, och Microsoft har tryckt ner då Windows och Office och sånt i organisationen till förmån för att lyfta upp AI. Och de här fyra översta företagen är då idag världens fyra mest värdefulla företag, alla kategorier. Och det är något som många kanske inte tänker på, att det är så etablerat så att det dominerar då idag. Och man pratar mer och mer om den här creative disruption som våra kapitalistiska och marknadsekonomiska system alltid har levererat. Alltså att det kommer någonting nytt som tar över då. Det finns en mängd olika små konsekvenser av det här. Bara för att nämna någonting, så fanns det för några år sedan en dominerande aktör motsvarande Hemnet i Sverige, där man tittade om man skulle köpa en villa eller en bostadsrätt eller så. Då var det några som kom på vad skulle hända om vi kunde använda AI för att prediktera slutpriset väldigt exakt. Och de har då tagit över en väldigt stor del av marknaden idag. Ett annat sånt här udda exempel, det är Maersk som försöker optimera den slottid de har när de ligger i kaj. Och det i sin tur ledde till att de lyckades optimera hur man använder åkeriernas lastbilar och kunde då utöka sin affär, så att säga, sälja den tjänsten också. Är det något jag skulle rekommendera er efter det här att själva gå in och titta på, så är det här företaget som heter Stitch Fix. De är då inte en e-handel egentligen, utan de har 2800 stylister som hjälper yrkesverksamma människor som kanske måste ha en viss typ av kläder men kanske inte så våldsamt intresserad av kläder egentligen, att utvidga sin smak. Och det här paketet står utanför dörren utan att man har beställt det, och gillar man det inte så ställer man ut grejerna igen. Om ni går in på deras hemsida så kan ni följa i ganska så detalj hur de använder AI för en mängd olika syften, ungefär som Amazon. Så att jag tror jag kom upp åtminstone i 15 olika delar där de använder AI. Och det är väldigt, väldigt transparent om man vill gå in och titta på deras sätt att använda algoritmer då. Sådana som Hennes och Mauritz följer efter det här tänkesättet. De har köpt en AI-skräddare, men vad jag kan se så är det nog bara någon enstaka av de här tillämpningarna som de gör där då. Några som var tidigt ute och använde det här, det var ideella organisationer som har ett väldigt högt krav på sig att vara transparenta och visa hur de använder de pengar de får in. Amnesty International till exempel, och sen de här som jag själv gillar bra, som visar upp hur pengarna används. Ett annat litet udda exempel, det var för några år sedan en 18-åring som bodde utanför London som
såg att hans grannar, som oftast inte hade så väl beställt, inte klarade av att själva göra sin röst hörd mot kommun och sådär. Så att han ju tog en liten enkel AI-app och så byggde han ett system för att överklaga till att börja med trafikböter. Det här fick man nys om i New York några veckor senare. Och som jag kommer ihåg det så var det ett par hundratusen människor som de första två veckorna överklagade trafikböter i New York. Och trafikkontoret fick ge upp så att säga och kunde inte anställa tusentals människor för att ta hand om det här. Den skickar automatiskt in en PDF då som tillverkas. Och sen gick han vidare den här 18-åringen och hjälpte till om man blev vräkt till exempel så att man kunde säga sin mening kring det eller om man var nyanländ i landet och så vidare med flera exempel. Hur ser det ut framöver då? Just nu så är det alltså företag, anser jag då, som leder den här utvecklingen snarare än länder. Men om man tittar ändå på länder, vilka ligger bra till? Där, jag tror några av de här sakerna behöver man vara duktig på eller behöver man ha hjälp med. Man behöver ha en bra hemmamarknad, investorer, support från regering och så vidare. Och som det ser ut just nu så är det ungefär samma svar på varenda fråga för tillfället. Och det drivs bland annat av de här så kallade BAT-företagen, då, Baidu, Alibaba och Tencent. Det visar sig också att man är duktig i Asien framförallt, delvis i Nordamerika, på effektemtagning och de europeiska länderna jobbar man lite mer med AI som något som är trevligt att ha snarare än något som ledningen ställer krav på. Nästa bild är min högst personliga åsikt som jag ritade någon gång när jag hade varit på flera besök på företagsledningar i USA och var på väg till motsvarande Europa. Jag tycker det har blivit väldigt olika språkbruk i Nordamerika och Europa kring hur man ser på AI. I Nordamerika är det väldigt mycket VDs ansvar att ta hand om det här. Och i Europa har man delegerat det väldigt ofta till IT-chefen eller någonting liknande. I Nordamerika pratar man mycket om retrain och Europa fortfarande mycket om job loss och så vidare. Så att det är överhuvudtaget två olika språk på något sätt som jag möter då. Och Asien liknar mer Nordamerika i det här fallet. En viktig sak då i det här är just ledningens ansvar. Och där har vi då undantag i Europa. Till exempel Risto Siljasma som är styrelseordförande för Nokia och vd för F-Secure. Han gick en kurs i ett år i AI för några av de bättre lärarna och kan nu liksom göra om sitt företag ut efter det. Politiker då, finns det också de som har tagit tag i den här frågan. Han läggs upp till vänster, inte aktiv i dem, men de andra åtta då är aktiva. De har det gemensamt de här att de har gjort väldigt kraftfulla uttalanden i området och följt upp det med kraftfulla investeringar. Tyskland satsade nu nyligen 3 miljarder euro på området. Ett land som jag uppfattar som föregångare är Finland som har gjort då en analys på vad händer i Finland om vi struntar i stort sett i det här med AI och vad händer om vi går in kraftfullt för AI. Och som ni ser så är det 2 helt olika BNP-tillväxt som man räknar med. Ett antal makroekonomer som har räknat på det här i Finland, bland annat någon Nobelpristagare i ekonomi och sånt. Jag tror det hade varit en bra sak om vi kunde göra det i Sverige också. En sak som jag tycker händer ofta bland de som använder mycket AI är att man individanpassar. Jag har varit inne lite grann på det. I princip allting. Vi går från att tillhöra olika grupper eller någonting sånt som stockholmare eller 55-plussare eller kvinnor eller vad det kan vara till att i varenda situation då kunna hanteras som en individ istället. Och för att avsluta den här delen lite grann så lite citat här från Andrew Ng som är en av de större tänkarna i området, startade Coursera bland annat och mycket av den här aktiviteterna i Google och sånt och nu i Baidu bland annat. Så finns det ett begrepp på engelska som general purpose technology, det vill säga att det är någonting ny teknologi som slår rakt igenom på hela samhället som boktryckarkonst eller elektricitet eller ångmaskiner eller något sånt där. Och det här är lite grann som elektriciteten menar på. Den påverkar precis allting i samhället, allt för individerna.
Och det jag möter ibland i Sverige tycker jag kan vara att man har börjat använda AI. Man använder det för något ändamål. Det är ofta några eldsjälar som får i uppgift att göra det och de bygger någonting och det går bra för dem. Men man skalar inte upp det och man ställer inte hårda krav på det. Det är lite grann då som man skulle använda elektricitet för kaffebryggaren men struntar i att använda elektricitet för belysning och värme och så vidare. Utan man kör något för något enstaka då. Och sen är det återigen min högst personliga indelning i mognadsgrad här. Det finns de som har hört talas om det här. Det är majoriteten av små företag i Sverige. Det är majoriteten av svenska kommuner och myndigheter till exempel. Det är också en sån lustig sak som majoriteten av de stora internationella byggföretagen som inte har kommit igång då. Sen finns det de som har tagit ett litet steg genom att börja jobba med det och använda sig av det. Och jag kan ha fel, men just de där, flesta i alla fall av de där har inte då tagit nästa steg. Att ledningen verkligen visar att de äger frågan på alla sätt och vis. Där finns idag då majoriteten av de stora bankerna. Och sen har vi den situationen just nu att några företag kan göra ungefär vad de vill på grund av att fältet är så fritt att jobba med. Framförallt de här allra största AI-företagen som jag visade förut. Så det var en litet försök till en internationell utblick och introduktion till den här punkten. Ja, applåd till Göran. Man blir ju lite så där bekymrad över det svenska läget i den bild du visar här, Göran. Men varför har det blivit så? Jag tänker digitalt kompetent befolkning, bredbandsutbyggnad, vi på massa härliga digitala enhörningar och startups och så vidare. Varför befinner vi oss i det här läget? Ja, jag tror det är många skäl. Vi har den här väldigt starka förhållandet till digitalisering i Sverige. Jag känner inte riktigt igen det ens i andra europeiska länder, än mindre i Asien och Nordamerika. Vi har det som lite våttäcke över allting just nu då. Och det har ju funkat, tycker jag, att delegera ganska så mycket av den utvecklingen från ledningarna i företag och så vidare. Det här sakerna man använder AI till, man brukar säga att 75% av alla AI-beslut i USA tas av ledningen. Det är inte en fråga för CIO eller någon teknisk fråga eller liknande, utan det tas av ledningen. Och då kan jag tänka lite amatörmässigt att det kanske är den här starka delegeringskulturen som egentligen har tjänat oss oerhört väl. Den har ju varit någonting jättebra för Sveriges del, att liksom allting är förankrat från början och sånt. Men just nu under en period så kanske ledningarna behöver steppa upp lite grann och förstå de affärsmässiga delarna av det här. Kompetensutveckling av ledarna egentligen. Ja, det tror jag. Mycket bra. Tack så mycket. Så, då med lite utgångspunkt i detta så ska vi få upp våra tre paneldeltagare då. Och då vill jag välkomna upp Peter Mult, du kommer från ICA. Välkommen. Vi har Mikael Lenneryd från Apoteket och vi har Elena Färsman här från Ericsson. En applåd till er. Så, då har ni mikrofonen där också som ni kan då. Så, och nu tänkte vi börja som så att ni alla ska få berätta lite om er själva, så lite egoistiskt så. Vad står ni någonstans nu? Och sen tänkte jag att vi skulle prata lite om de stora frågorna som Göran har väckt. Men jag tänkte, Peter, man börjar med dig. Var står ICA någonstans just nu? Nej, men alltså, vi såg ju var vi stod här på bilden innan, ganska långt ner. Nej, skämt åsido. Så jag tycker att vi har börjat mobilisera senaste åren på AI. Vi har ett antal faktiska AI-tillämpningar igång. Vi ser affärsvärde i AI. Vi har till och med etablerat liksom en central funktion som ska driva AI. Däremot så är det är i mångt och mycket en kompetensspridningsfråga. Jag tror inte att alla på ICA förstår vad AI är. Och jag tror inte att särskilt många förstår vad man kan använda det till. Så att vi har kommit en bit på vägen. Vi har börjat mobilisera, men vi har en lång bit kvar. Och samtidigt så är ju AI tidigt på kurvan. Absolut. Vad står konkurrenterna då, så att säga, om ni spanar på dem? Ja, en står här. Ja, precis. Bland annat. Nej, men ja, alltså,
Vår lokala konkurrens har inte kommit särskilt långt. Alltså våra traditionella konkurrenter i form av våra branschkollegor skulle jag väl inte säga är några AI-experter. Sen har ju vi, det vi ser framåt är ju dels en ökad konkurrens utifrån i form av plattformsaktörerna som nämndes här. Men även då en ökad konkurrens om kundrelevansen, alltså så att säga, att den som möter kund från mindre företag, startups som riskkapitalfinansierade. Så att, och det är klart att där ser man ju en allt högre grad av algoritmer eller machine learning i så att säga, kärnprocesser. Mm. Tänker, de som sitter här kan ju vara, man, nu är startgropen här och känner att nu vill jag börja klättra i den här trappan som Göran visade. Men om du skulle säga, vad var era liksom första områden? Så, det här är viktiga saker att gå in på, om du vill nämna något där. Ja, men alltså vi började i två områden. Det ena är ju förstås relationen till alla er som sitter här inne, våra kunder. Alltså optimering, personalisering. Och det andra området var ju automation. Mm. Alltså automation av processautomation. Och då inte mestadels i vår logistik eller i vår så att säga, fysiska automation, utan snarare mjuka värden i alltså administrativa processer. Mm. Spännande. Ha, ska vi gå över till konkurrenten här då, apoteket, delvis i alla fall. Just det, apoteket får man säga då. Det är lite ihopblandning ibland, apoteket hjärtat eller apoteket. Det här är statliga apoteket då, som jag representerar. Vi har väl kanske inte kommit lika långt då, kanske glädjande nog för dig. Men tråkigt nog för oss. Men vi börjar experimentera lite grann kring de olika frågorna. Vi har ju i huvudsak två olika områden vi tittar på. Det ena är ju rådgivningen kring läkemedel. Den andra är ju försörjningen av läkemedel, det vill säga att man ska kunna hämta ut de olika preparaten man får förskrivet. Då. Tittar man på de här två olika områdena, så om man börjar med försörjningen, då, det handlar om att vi planerar vårt lager, att det köps in rätt volymer och att folk får på olika apotek kanske olika behov. Då. Vi har ju 400 apotek runt i Sverige och 640 utlämningsställen, då, så det gäller att sakerna når där kunderna har behov av dem. Och där börjar vi titta lite på hur säsongen kanske påverkar väder och såna här bitar. Vi suger in olika typer av datakällor för att planera helt enkelt vårt lager och så att det finns rätta saker. Det kanske är en kund som har en viss typ av sjukdom då, naturligtvis, och då vill man ha den i krokarna. Den andra biten då, rådgivningsbenet, där börjar vi titta mer och mer. Vi har ju extremt mycket kunskap i huset med tanke på alla våra farmaceuter. Vi har ju också en massa databaser, det har vi under en massa års tid samlat de här, och det här är ju jättemycket data som vi vill försöka i beslutssystem och hjälpa farmaceuten att fånga upp olika områden så att man kan ge en bättre rådgivning. I takt med också att folk handlar mer och mer på nätet, så har man ju inte det här kundmötet med en farmaceut, och då måste man ju digitalisera rådgivningen. Eftersom det här har med läkemedel att göra får man ju vara lite försiktig, för att det går inte bara rådgöra hur som helst, utan här är en dialog och krävs ganska mycket kunskap. Då får man börja med de lite mer simplare sakerna, lite mer ofarligare sakerna att rådgiva, och så får man se lite hur det går. Så det är där någonstans vi är idag då. Mm. Hur ser det ut hos konkurrenterna då? Hur trycker de på här? Ja, jag har ju en här som sagt, och ni hörde ju vad hjärtat står. Så vansinnigt mycket spritt är det ju inte. Det finns ju några som är bara nätbaserade. De är ju mer offensiva i andra delen, kanske inte just läkemedelsbiten, utan med egenvårdsprodukterna där de gör sig större. Just i rådgivningsfunktionen, de har ju lite chattar, det finns ju lite nätläkare som har automatiserat de här processerna som tangerar de här bitarna. Så att det är väl ingen som sticker ut jättebra, men vi kommer väl lite tvåa här, men vi kommer starkt, för vi har börjat mobilisera ganska bra med tanke på att vi har väldigt mycket data i lager som vi kan nyttja för de här grejerna. Ja, sen har vi Ericsson då. Ja, Sveriges största företag. Det var väldigt intressant att se den här trappan som vi såg. Jag håller med att frågan ägs av ledningen. Det gjorde lite ont att Ericsson inte låg överst, såklart. Och jag vill ju att det ska ligga överst. Däremot om man analyserar vilka som ligger överst, jag tror inte det fanns något företag som har existerat mer än 100 år. Och det är ju lite typiskt för våra stora bolag som har jättemycket data, jättemycket kunskap i form av diverse dokument och diverse expertkunskap som sitter i huvudet på våra experter. Och det är ju väldigt komplext. Det är helt jättekomplext.
Och så tänkte jag, de som föds, de här fina enhörningarna som föds, och de är digital natives. Och de har lite annan startpunkt. Och då tänkte jag på mina föräldrar som är professorer i fysik. Och jämförelse med ungdomar som är föds som digitala natives. Och i moderna samhället, de där ungdomarna som är jätteduktiga på digitala teknologier, de har egentligen lite lättare i livet, och deras löner, deras löneutveckling är helt annat jämfört med till exempel mina föräldrar. Så det är så jag tänkte när jag såg den här trappan. Ja, men det är tufft. Det är lite tufft för de där stora bolagen, just för att digitalisering är ju, de måste ju vara på plats innan de börjar applicera AI-metoder. Och de, man måste ju få till den här data lakes och datastrukturer på plats på bra sätt, så att man kan exekvera väldigt effektivt. Sen de här AI-algoritmerna och teknologierna, det finns jättemycket bra system som open source som man kan ta ner, jättebra ramverk. Men innan man kan börja applicera de här ramverken måste man se till att datakunskap är organiserad på så bra sätt så att man blir effektiv. Och det tar ju lite tid. Det är därför man ligger lite efter. Däremot om det finns innovationer i bolaget, så länge man drivs av innovationer, så länge man fortsätter skapa den här nya data. Värdet är ju data. Värdet är ju liksom i den här kunskapen som produceras. Även om det inte är digitaliserat, så finns jättemycket värde i det. Så det är som diamant som man måste polera, och sen kommer det att skina. Det tar lite tid helt enkelt. Vilka är era satsningsområden då? Vilka är de viktigaste för Ericsson här när det gäller AI? Vi satsar egentligen på alla områden. Vi har ju produktorganisation som är våra nätverk, som 5G är det senaste, och så jobbar vi på nästa såklart. Vi har forskat på nästa teknologier, och där är ju radioprodukter och radiofunktioner som ska vara väldigt effektiva, och där applicerar vi jättemycket algoritmer. Sen har vi ett område som kallas för managed services, och det är där vi driver massa operatörsnätverk. Vi, Ericsson, är som världens största operatör som driver över en miljard slutanvändare. Och ni kan tänka er att det kommer mycket data i våra nät, och det kommer mycket alarm, så det är mycket, mycket ticket. Så det är mycket att analysera och agera på ett effektivt sätt. Och så finns det digitala tjänster runt omkring våra nät, och där måste automatiseras också. Och nya affärer också. Mm. Hur ser du på konkurrentbilden då för Ericsson? Liksom, hur har den förändrats sista åren givet det här? Våra konkurrenter har ju lite grann samma läge som vi. Det är också stora bolag med mycket historik. Mm. Och har lite samma utmaningar. Så jag tycker egentligen att våra konkurrenter är ungefär på samma nivå som oss. Sen kommer ju de där nya aktörerna som kanske inte har lika mycket kunskap i just telekom. Men de kommer från annat håll, där det är digitala IT-sidan. Och de är ju jätteduktiga det också. Mm. Men de saknar den där telekomkunskap. Så konkurrentbilden ändras också jättemycket. Spännande. Göran var ju inne på det här med ledningen så att säga. Att det är viktigt att ha både en engagerad och en kompetent ledning. Där skulle jag vilja ta tempen lite på er. Hur ser det ut? Mikael, vill du börja? Ja, vi har fått upp frågan på agendan så att företagsledningen diskuterar naturligtvis och tittar på det här området med stora ögon. För att apoteket som har en stor, ska jag säga, fysisk representation i termer av butiker då, och alla pratar om att näthandeln ökar enormt och så vidare. Och det här med AI då, kan det vara någonting och hänga julgranen utifrån perspektivet att man kan göra saker smartare och bättre? Ja, absolut. Och då gäller det att man försöker få in kunskap och kompetens i företagsledningen, och det tror jag vi, relativt sett, jag har inte riktigt benchmarkat, men jag tycker att vi försöker få in saker där. Det är schemalagda, ska vi säga, övningar i termer av att man bjuder in inspiratörer eller föreläsare eller någonting i den stilen, eller man tar in något område man diskuterar lite närmare. Det här området kanske just på temat delegering som du pratade om, kanske lite för viktigt för att delegera, för att då blir det bara en liten cell någonstans. Samtidigt kan ju inte alla göra allting, men det här är också förändringsledning, att man får ju ställa om bolaget lite inom området för att kunna få någonting att hända. Och då är det ju väldigt viktigt att det är ledarskapet, att det är prioriterat och det finns där.
Så kunskap är en grej som man kan inse och få insikt i vilka områden ska man ge sig på och hur ska man göra det och vem ska göra det och finns finansiering och så vidare. Så att vi är på frågan. Ser ut och ser, Peter? Ja, vi har försökt sista två åren att satsa lite både kring ledning och styrelse med utbildning. Sen håller jag med om att det är inte så att våra ledningsföreträdare ska vara de som operativt för in AI i verksamheten. Men vi har väl i alla fall kommit till det läget att man pratar ju inte om längre utan snarare när och hur. Mm. Sen är det ju klart att det är en prioriteringsfråga. Vi driver en stor verksamhet och det är klart att kan hela ledningsgruppsmötet en gång i månaden handla om AI? Nej, troligtvis inte, utan det är ju en mix av många frågor. Men jag tycker ändå att det diskuteras på ledningsnivå. Det finns en förankring för det jobb vi gör. Och vi som jobbar med frågorna försöker också i möjligaste mån informera och berätta både uppåt men också ut i verksamheten. Mm. Vad vi gör, varför vi gör det, hur vi gör det och vad det ger för effekt. Det här med att sätta styrelseordförande på skolbänken ett år, vore det ett alternativ? Just vår styrelseordförande har ganska mycket att göra med sitt vanliga jobb. Men absolut, nej, men jag tror inte att man kan utbildas för lite om det här. Det här är på allvar. Mm. Det här är bara början och det kommer få enorma effekter på vår vardag. Och det är klart att de personerna som ytterst fattar besluten både i vårt samhälle och i våra bolag måste förstå det här. Mm. Så att absolut, det kanske ett år är lite magstarkt, men det är en viktig, viktig fråga. Mm. Ja, Ericsson, koncernledningen, hur tänker man? Jag kan berätta att inte hela, men delar av koncernledningen har faktiskt gjort samma resa. De gick och satte sig på skolbänken. Mm. Och de som behövde ökad kunskap inom AI machine learning, de gick faktiskt och tog kurser. Inspirerade av det vi hörde. Och det finns jättetydlighet och förståelse i ett sådant bolag som det är väldigt mycket data och det är väldigt mycket optimera och det är väldigt mycket automatisera. Och det är det som är frågan, det är vinna eller försvinna. Vi måste ha det. Det är väldigt, väldigt klart och tydligt. Och sen forskning har vi gjort i mer än 10 år inom AI, men däremot måste det ju sprida sig i alla delar av företaget och bli kommersialiserat såklart. Mm. Tänker också att vi ska göra ett pass sen om kompetens, men hur jobbar ni för att liksom hitta de här nyckelpersonerna? Men inte prata ledning utan de som faktiskt ska göra det här. Liksom, vad hittar ni AI-specialisterna inom machine learning och andra områden? Hur rekryterar ni? Vill du börja? Jag kan börja. Vi har en stor forskningsorganisation på Ericsson som är ganska fristående. Så jag kan berätta min resa som jag gjorde som en nydoktorerad datavetare som tänkte att det vore jättespännande att prova att jobb i industrin. Men det kändes så läskigt att hoppa in på ett stort bolag. Men däremot på en forskningsavdelning på ett stort bolag, då kändes det att det kan jag tänka mig. Mm. Och jag tror att det är många som är nydoktorerade, nyexaminerade som tänker så. Forskningsavdelningen låter ganska safe. Och där, det är många som börjar där. Och sen finns det andra delar där man gör lite mer tillämpad forskning och det finns andra delar där man gör produktifiering och det är den vanliga resan att man kanske börjar med forskningen och sen hoppar man över och börjar bygga produkter eller utveckla affärer. Ja, inte så. Men jag tänker också, ni är mycket ingenjörer i Ericsson, så där. Liksom, tänker ni påbyggnadsutbildning? Ja, eller hur precis. Ja, men det är jättebra, precis. Ja. Så som vi jobbar, ni har säkert hört T-shaped engineers, där man har två ben egentligen. Man har sin starka, säg till exempel om man är telekomingenjör. Om man jobbat med precis hur telekomsystem ska se ut med alla parametrar och så vidare. Mm. Det är det starka benet. Mm. Och sen måste alla komplettera med det andra och det är den här digitalisering, AI-metoder. Hur funkar maskininlärning? Och tillsammans är de starka. Så man har sitt starka ben till exempel Telecom Core eller Telecom Radio Access Network eller Managed Services. Och sen har man det där AI Applied. Mm. Och jobbar man hela tiden jättenära data och kunskap, då är det naturligt att man det är egentligen att jobba nära datafabrik, det är mycket lättare att utveckla de där kunskaperna, AI-metoderna, algoritmerna. Mm. Och sen finns det motsatta. Det finns, om man plockar in datavetare som har djup kunskap i just AI-maskininlärning-algoritmer,
Och då lägger man på det där T som man har, det där starka benet med AI, och sen lägger man på den där T med telekomkunskaper. Mm. Det var min väg. Mm. Så kombinationen, men från lite olika kombinationen. Håll. Och i slutändan måste ju alla ha den här kombinationen. Mm. Absolut. Hur har ni gjort? Ja, vi har inte kommit så långt där, men jag använder faktiskt mitt privata nätverk. Jag är kognitionsvetare, sen läste jag fördjupning inom AI då i mitten av 90-talet. Och mina gamla klasskamrater där har ju tagit andra vägar än vad jag har gjort. Och det är de jag håller kontakter med. Och det är en ganska liten AI-community i Sverige, eller vart, eller i Norden. Mm. Några stycken i USA och sådär. De som är duktiga. Och jag säger inte att skräpet är kvar i Sverige. Men i varje fall tillräckligt bra, definitivt, för att vi ska kunna hitta mer än så kvalificerad kompetens för att göra det vi behöver i det här läget. Så att vi tar de första stegen, och det behöver man inte bara vara ingenjör för att göra. Det viktiga tror jag är att man får ihop lite olika delar i bolaget så att man känner vilka områden då ska vi hitta tillämpningar till och sen börja göra. Och sen ser man ganska snabbt vart det tar vägen, för det finns ingen som kan förutspå vad som händer. Speciellt inte bara man slänger in ingenjörer enbart, utan man måste ha lite andra bitar där också. Så att vi har kört den varianten istället, snarare lite bredare och så experimenterande och väldigt liten skala. Sen kanske vi får ändra vart efter här, men det är så i det här läget. Mm. Ser du att det har kommit nya roller utifrån AI hittills sådär, att men nu behöver vi kombinera ihop saker på ett sätt som vi inte gjorde tidigare? Eller? Ja, faktiskt. Och det är, vi är dåliga på att sätta, jag håller på att rekrytera lite och det är jättesvårt när jag pratar med rekryteringsfirmorna. Vad ska vi kalla den här rollen för? Ja, det är lite av varje. Ja. Och det blir en väldigt vag jobbeskrivning då. Men och erfarenheten tror jag inte är den viktigaste, utan det är attityden. Att du går in med ett öppet sinne och är nyfiken och ha en förmåga att kunna sätta in i nya saker och se lite på nytt sätt. Mm. Så jag tenderar att titta på personligheten och de bitarna så att man får ihop dem. Naturligtvis måste det vara allmänorienterad inom området. Då, och T-shaped pratar du om, man pratar om pie-shaped, det vill säga att du har en generell kurva men du är specialist på två. Och då tycker jag beteendevetenskap och data är en form av generell nivå. På det. Så du kan göra den här kombinationen riktigt bra. Mm. För det är där man kan hitta bitarna. Mm. Ja, alltså jag skulle nog vilja lyfta fram tre saker egentligen. Vi inom retail har ju traditionellt inte haft forskning och utvecklingsavdelningar, utan vi har ju förlitat oss mycket på att våra producenter gör så att säga, innovationen eller produktutvecklingen. Så att en viktig sak för oss är ju att öka innovationstakten, att öka förändringstakten i bolagen generellt för att kunna ta hand om såna här nya tekniker. Det andra är ju att det är faktiskt helt ärligt ett visst mått av jobb i källan. Alla våra system är inte anpassade för att suga ut data eller hantera de datamängderna som vi behöver. Det är inte tillgängligt, det finns lite regelverk och sånt där som stör. Så att det har varit en visst fundamentjobb. Och sen det sista, partnerskap. Alltså vi är ju ett stort svenskt bolag, vi har mycket kontakter. Vi försöker utnyttja det till max för att få hjälp på vår resa. Både konsultbolag men även mindre startups och annat. Mm. Spännande. Men vad tror ni liksom är det viktigaste för att lyckas då? Om man ska välja att ha upp mycket kompetens, men är det någonting annat liksom? Jag tror att ta det här på allvar. Mm. Alltså att inte skratta åt det här eller tycka att de AI-tillämpningarna som man möter i vardagen må hända var första versionen av Google Home på svenska som helt ärligt inte är särskilt bra. Mm. Men utvecklingen går ruggigt snabbt och är man inte med på det här tåget så kommer man stå på stationen och se tåget i fjärran. Mm. Så att ta det här på allvar och börja. Även om tekniken i vissa lägen känns lite omogen, tillämpningarna kanske inte håller världsklass första dagen. Men tro mig, det går sjukt fort och det är svårt, men det gäller att göra det. För att det handlar kanske inte, vinna och försvinna låter så hårt, men våra liv kommer påverkas mycket och man som företag inte inser det och påbörjar tankeverksamheten kring ens roll i den ändrade verklighet som vi kommer att leva i, då kommer man få svårt framåt. Mm. Absolut. Ja, jag får hålla med mycket där. Absolut. Vi kör ju på att börja med någonting litet och försöka komma igång, för man lär sig så vansinnigt mycket hela tiden. Och sen blir det här
Tror man att det blir litet så blir det ofta litet. Tror man att det blir stort har det större sannolikhet att bli stort. Så man får ju behandla det lite med de ögonen också. Att man får lyfta frågorna och försöka driva det som ska säga, vanliga projekt med riktiga KPI:er och sådär. Att man ska titta på det med affärsnytta och det ska bidra till en kund. Ett kundvärde eller vad det nu är för någonting man gör för. Eller om det är sitt eget interna lärande man gör de olika grejerna för. Men det är viktigt att veta varför man gör och hur man utvärderar det och tar det på allvar. För jag tror också att det kommer bli stort. Absolut. Mm. Håller med. Vi måste gå till must have. Från good to have to must have. Vi måste ha de här teknologierna. Sen tänkte jag, man måste ta digitalisering på allvar. Nu är det ett gammalt ord redan. Vi har ju pratat om det jättelänge. Men för att kunna dra full nytta av AI-algoritmer måste bolagen digitaliseras och vara väldigt effektiva. Och sen får vi inte glömma innovationer. För att jag tänkte, människor och AI kommer ju vara väldigt effektiva tillsammans. AI kommer bara kunna vara väldigt effektiva i den här thinking inside the box. Man ger alla regler, man ger alla liksom, funktioner som man måste optimera eller planera. Så kommer algoritmen räkna ut jättebra. Men det som vi måste fokusera på är de nya innovationerna. Thinking outside the box, det är jätteviktigt. Mm. En förstärkande AI mer än stöttar människor. Mm. Jag tänkte också göra en lite som du Peter var inne på här med att få bilderna av liksom vad är USA och Kina och andra på väg och lite att Europa tappar fart och vi pratar om liksom AI, Futurum och vi testar och så vidare samt om det är liksom full fart i de andra länderna. Så liksom. Nu har vi ju ingen regering än, men om vi snart får någon näringsminister så liksom, vad skulle den personen, vad skulle ert råd till den personen vara för att lyfta Sverige i den här konkurrensen så? Lite svår fråga, så, men vem vill börja? Ja, men, idag har vi ju Peter Eriksson som är någon form av delad, är det bostad och digitalisering då, kring de frågorna. Mm. Och det känns ju som att, ja, är det full satsning på digitalisering om man gör en sån konstellation? Tittar man lite på vad som har hänt så kanske det inte har varit vansinnigt mycket initiativ som har varit stora och drivande. Så att det känns som att det har kommit lite skymundan, får man säga. Mm. Då är väl medskicket då att man kanske inte ska ha det i skymunden utan snarare upp med det. Och kanske också i olika delar av minister. Återigen få en bredd. Hur kan tillämpningen se ut i kanske de olika områdena? Mer än att bara samla det i en burk. Naturligtvis måste man ju ha någon som driver och är förespråkare. Men det måste in på bredd för att det här kommer påverka då alla delar. Mm. För in i alla politikområden, ja, egentligen. Alltså. På ett eller annat sätt. Mm. Nej, men så tycker jag man måste sätta en tydlig vision var Sverige ska vara gentemot sina medborgare. Mm. Vad ska man som medborgare kunna förvänta sig för interaktion med myndigheter och samhälle? Jag menar, kliver jag in på ett sjukhus så förväntar jag ju mig vård i världsklass. Och vård i världsklass idag är AI. Det är som punkt. Mm. Och det är step up som gäller. Mm. Du vill ha bildigenkänningen och, ja, allt det här. Liksom. Ärligt, det är som vi pratar mycket om integritet och hur negativt det är. Men jag tycker vi måste också lyfta fram de positiva effekterna av att man drar nytta av miljoner cancerpatienter runt om världen och deras diagnos när man får sin egen diagnos och så vidare. Det är klart att det kommer att vara ett ingrepp i vår privata sfär, men det kommer att vara värt det. Mm. Sen så tror jag att Sverige generellt har ju varit väldigt duktiga på IT-infrastruktur. Vi har liksom fibernät utbyggt och som våra 4G, 5G-nät tack vare Ericsson och andra är ju i världsklass. Och liksom, det kommer ju hjälpa oss, men vi måste ta nästa kliv. Vi får inte vara nöjda bara för det, utan jag tror liksom även samhället i stort och regeringen har ett stort ansvar i det drivet. Mm. Och sen sist men inte minst utbildning. Att våra läroverk håller världsklass när det gäller utbildning i de här områdena och faktiskt snabbt kan anamma den här nya kunskapen och läraren vidare snarare än att ligga 2, 3, 4 år efter generellt. Mm. Och jag ska komplettera med en rekommendation. Jag tycker vi i Sverige har alltid utvecklat produkter och tjänster av hög kvalitet. Och det är svenska produkter och tjänster är kända för det. Det är väldigt hög kvalitet. Vi testar extra mycket. Vi kontrollerar extra mycket. Och på marknaden, det är känt av våra kunder. Det är hög kvalitet. Med AI-algoritmer
blir det mycket svårt att kontrollera kvalitet. Och det finns jättemycket osäkerheter. Så vi måste ta hänsyn till etik, vi måste ha säkerhet, privacy och alla de där delarna. Och det kommer finnas regelverk. Såklart kommer det finnas regelverk för algoritmer, hur de agerar. Och om jag ska ge ett råd till näringsministern så önskar jag mig ett flexibelt regelverk så att vi kan fortfarande driva innovationer och vi kan komplettera regelverket i korta iterationer när vi hittar på nya saker och regler för att stoppa i den. Mm. Utvecklingen driver kunskapen om etik och integritet och annat. Precis. Jättebra. Stort tack för er medverkan. En applåd för detta. Så.